tala, men det är en stor heder att bli utnämnd till årets borgare. Det var en man som på den rämsta civilisationen öppen genom födelmarken för folk. Oh my god. Det är nog. Vad mina provokatio. Men den albanen, den var inte så jävla lurt. Jag känner aning. Det var nästan som jag skulle köpt en bukett och sen till ett kort. Han har dödat Ingvar. Men en far måste kunna hämna sin son. Vad tänker du då? Du. Jag skulle aldrig kunna döda honom. Följer mig fan i kyrer. Om du ska knäppa honom så måste du hyra en läkare. Det är en som kallas kines. Vad kallt är för en kines? Jag är inte. Jag kan inte skicka! Jag ljuger hos mig, jag ljuger hos dig där. Ja, men det går ju inte. Vi vet begge to hvad for en slags far du är. Du ger ham Fruit Loops till morgonmad. Fruit Loops? Fruit Loops? Jag är fan inte veganer! Hvorfor var det ikke mig igen?